Stavros. Ja, duktig aldrig det är Stavros. Redig aldrig. Detta är Stavros, duktig aldrig. Dubbelbubbel. Ja, redig aldrig är dubbelbubbel. Duktig aldrig. Detta är dubbelbubbel. Roboten. Duktig hund. Det är roboten. Redig aldrig. Duktig bobe. Det är roboten. Detta är roboten. Goda golden doodle. Skallran. Ja, duktig aldrig. Det är skallran. Detta är skallran. Duktig bobe. Rågryggad. Duktig hund. Det är rågryggad. Redbergs. Detta är rågryggad. Okej. Okay. Chris. Duktig bebis. Det är Chris. Redig aldrig. Detta är Chris. Duktig. Stig. Duktig hund. Det är Stig. Redig bebis. Stora Piff. Ja, duktig aldrig, det är Stora Piff. Redig hund. Detta är Stora Piff. Duktig aldrig. Haribo. Duktig hund. Det är Haribo. Redig hund. Detta är Haribo. Riktigt bäst. Algot. Så, duktig. Det är Algot. Detta är Algot. Duktig.